Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny 90GQ-video. Idag så hade jag tänkt att vi ska kolla runt lite i Osiria och vi ska även bygga det tänkt. Så ja, ni ser ju att jag har även facecam. Jag tänkte att det kan vara lite kul att testa facecam, se om folk tycker om facecam i 90GQ-videorna. Ni kanske även hör i Minecraft att det är lite fågelljud. Det är ett mod som jag har installerat. Som Jeff Dell tipsade mig om. Så jag tänkte att jag testar det och det är ganska nice faktiskt. Man får lite så här coola liksom sounds liksom. Men i alla fall, jag hade tänkt att vi ska bygga ett klocktorn idag. Som ska på ett sätt funka. Det kommer inte funka dock med tid i verkligheten. Utan Minecraft-tid om man säger så. Så om någon går och lägger sig så resetas liksom klockan tillbaka igen. Det var en tutorial jag hittade på YouTube. Så jag tänkte att vi kör igång med en tutorial. Vi kör igång med en timelapse på det nu. Klocktornet. Det här, det jag spelar in nu är några dagar efter jag byggde. Så det har kommit lite mer saker jag har gjort. Men ja. Jag glömde spela in ett avsnitt riktigt. Så allting som jag spelar in nu och som ni såg innan spelar in efter jag byggt den här. Men jag blev i alla fall nöjd med det här. Och om vi går upp här, se om vi kan se klockan vrida på sig. Så just nu är den mot 3. Jag började kolla upp på en vanlig klocka för att se var 3:an ligger någonstans. Kom igen. En fågel som var tillbaka. Oj, hjälp, vad hände där borta? Chilla. Okej, okay. Men... Värst så mycket ljus som kommer nu plötsligt. Jag vet bara att klockan ska vrida på sig. Det känns som att... Vilken... Där jag såg jag nu. Där, så den går efter liksom Minecraft-dagen helt enkelt. Så skulle det vara natt nu. Och jag går och lägger mig. Så resettas klockan till morgon liksom. Sen byggde jag något random lite så här lägenhetshus här. Bara för att fylla ut liksom. Så det är inte riktigt inrätt. Men ja, det där ekot som blir med det här moddet. Så det var det stället. Vi kan åka bort hit. Jag vet inte hur mycket jag har visat här egentligen. Men vi har ju... I FDL har vi ju McDonald's här. Och vi pratade lite om att vi ska kanske bygga en netherportal här också. Jag ska vara lite ärlig, de här ljuden börjar bli lite dryga nu med skällande hundar och fåglar och allt möjligt. Men vi skulle göra någon slags typ netherportal här någonstans. Så det kommer väl också byggas upp. Det är lite för många fåglar som skäller, tycker jag. Med det här modet. Så vi får se, alltså det är nice. Ja, vi får se. Skriv i kommentarerna om ni gillar det här modet eller inte. Att man hör lite fåglar i bakgrunden och man hör lite allt sånt. Ska vi se vad som mer händer. Jag håller på att bygga här borta. Håller på att bygga ett nytt lagerhus. Så här. Här ska jag ha ett lagerhus för att det lagerhuset som jag har nu är ju det som är mitt hus. Och det är inte så jättestort. Det är detta lagerhuset här. Och
Det får plats med ganska mycket items, men det finns många items som inte får plats här också. Så jag tänkte att nu gör jag ett stort lagerhus där jag får plats med det mesta liksom. Och det borde jag ändå kunna liksom få plats med här inne, för det är ganska stort område här. Så får vi se om jag hittar på något annat här inne också. Jag hade tänkt att ha det lite som en verkstad också. Jag hade kunnat visa klockan nu när det är natt. Hur det ser ut när den resettas. Där är klockan. Om vi nu hoppar ner här. Vi snor mina flus säng lite. Så sover vi. Och så hoppar vi ut här. Då ser vi att den... Nu var ju klockan nere på 6 för att den var 6 på kvällen. Men nu är den 6 på morgonen. Så funkar den. Tyvärr funkar inte den när chunken inte är loadad. Så är det någon som inte är här och liksom loadar chunken, så funkar inte klockan. Så den kan liksom, skulle jag flyga bort härifrån och sen flyga tillbaka igen, så är inte klockan helt 100% accurate. Bara för att Minecraft-dagen har fortsatt, men klockan har inte fortsatt liksom. Så den sackar efter liksom. Men så fort någon lägger sig och sover så resetas den igen ju. Så det är inte meningen att man ska liksom så här springa här och sen, hur mycket är klockan nu? Okej, nu vet jag. Utan det är mer bara, det är en cool grej liksom. Det på något sätt väcker liv i staden på något sätt att chilla. Att den här kan röra på sig liksom. Så det är mest det jag är ute efter liksom. Kasinot, utsidan är klar. Insidan som resten av Osiria inte klar. Ska se om vi hittar Jakob här någonstans. Han borde vara... Vi säger, vänta, vi borde gå och köpa mer... Vi går och köper lite raketer. Frågan om vi behöver det. Jag tror jag har raketer i min enderchest. Jag behöver sätta ut lite enderchest i den nya delen. Så raketer. Raket. Jag hade tänkt att dra till Nerethia faktiskt. För att jag har inte kollat där hur vi säljer. Nu kommer antagligen de här shade... Nej, det är det. Nej, okej. Okay. Jag trodde shade just när jag skulle bugga här inne, men det gjorde de inte. Jag hade tänkt kolla Nerethia för att jag har inte kollat de sakerna som jag säljer i Nerethia. Om vi har sålt någonting på ett bra tag. Så jag bara ska dubbelkolla liksom, så att vi behöver fylla på med någonting mer. Här är ett annat mod som jag har installerat som heter Better F3. Som jag öppnar upp här. Så får jag inte en stor vägg av text med massa saker. Utan man kan minimera vad som ska synas i F3-menyn. Och det här är det jag tycker egentligen räcker. Man hade kunnat minimera egentligen ännu mer, för att Days Played och Local Difficulty är ingenting man måste veta. Oj, nu lägger vi. Men det kan vara kul att liksom ha. Och jag kan ha det liksom perfekt under webcamen också. Man kan liksom välja själv vart den ska sitta någonstans. Så ja, det är jag ganska nöjd med. Så man kan ha liksom F3 uppe utan att få en stor vägg av text liksom. Okej, efter att jag ska testa en idé. Antagligen som har med portalen att göra. Och det här var länge som jag hörde. Lite kul med det här ekot också. Det låter faktiskt som att man är inne i ett supermål. Vi ska börja här borta. För här borta har vi nether-saker. Ska vi se. Jag ska bara komma ihåg vad jag säljer. Det har ingen köpt. Ingen har köpt. Det säljer inte jag. Ingen har köpt. Jag tror inte jag säljer något av det här. Nej. Vi tar guld. Här har vi köpt faktiskt. Eller här vi. Vi kan ta med dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så 10 Golden Carrots ska tillbaka. Ingen har köpt där. Sen tror jag säljer basalt också. Ja, men ingen har köpt det heller. Okej, men då är det 10 stacks med morötter som ska levereras då. Så vi sticker tillbaka till... Jag kommer att ta en spana i Miniflus säng nu, men vi åker tillbaka till Osiria, hämtar 10 stacks och sen åker vi tillbaka igen. 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Sådär. Och där var vi tillbaka och då ska vi se. Vi har där. Och så slänger vi bara in allting. Så, där finns mer guldmorötter nu. Sådär. Vi ska bara även sticka tillbaka till Osyria och vi får lämna Rabanskat i hans brevlåda, för jag tror inte han är hemma just nu. Så han kan ändå inte liksom, ja, ta emot de där diamanterna för hand. Så vi får sticka till hans brevlåda och ja, lägga dem där helt enkelt. Ska vi se, här borta brukar jag oftast lägga hans diamanter. Jag vet dock inte om han brukar se dem så ofta. Jag brukar säga till honom. Okej, han har tagit någon gång där. 10 diamanter till henne. Och sen så 10 till mig. Jag ska bara lägga in mina diamanter så jag inte tappar bort dem. Så där ja. Okej, här. Åh jävlar, får man akta sig. Man har gift på bakom svärdet. Tänk såhär, om du är helt själv här. Och så här, ja. Du står och kollar med ungen där. Du vet att du är helt själv här. Och så hör du. Va? Det var det bara riktigt läskigt. Vi får se vart den här portalen kommer sen. Kan man justera det någonting sen i Nether? Jag tror man skulle kunna göra det. Okej, okay, men inte så långt va? Nej, inte allt för långt. Det är typ bara några block, 100 block. Okej. Okay. Det där kommer ta tid att bygga. Japp. Yep. Då har man någonting att göra i alla fall. Ja, men det kunde... Du borde ha en timelapse. Mm, ja, så tar jag en replay mode redo. Jaha, jävlar, det är fan alltid redo. Ja, ja. What the fuck är det där? Ja. Ah, okej. Okej, du. Det var easy. Jakob. Titta mig in i ögonen. Ta fram pilbågen. Var är den? Jag har ingen pilbåge på mig. Jag måste testa. Hur låter den här? Vänta. Det låter som att dra upp en fisk i vattnet. Jag kommer inte att ha till med sten för att bygga runt den här vägen. Okej, då är vi färdiga med parken och så här blir den. Jag kan åka upp i luften sen ni ser. Jag glömde spela in liksom mer av när vi byggde och jag glömde även sätta igång timelapsen igen. Så här blev parken och jag tyckte den blev riktigt mysig faktiskt. Så det ska bli ännu mer coola sen när det kommer fler skyskrap och liksom byggnader. Jag håller på att bygga någonting där borta, men det får bli lite... jag väntar med att visa det, för det, jag vill komma lite längre på det projektet först innan jag visar det. Men annars så tycker jag faktiskt att det här blev riktigt bra. Där är det portalen som ska leda till som ska vara liksom entrén till det nya området i Osyria, moderna stället. Vi har ju en plats här borta som är den vanliga ingången till Osyria. Men om man två ingångar om man vill, så kommer man hit och man vill dra till det moderna stället, då sticker man dit. Vill man
till det gamla stället, så drar man dit. Så det är nice. Vi är riktigt nöjda, är vi. Så ja, jag kommer att avsluta klippet här. Så tack så mycket för att ni har kollat. Oj, du kom hit. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker. Like även klippet. Och prenumerera också. Så hörs vi i nästa klipp. Ha det bra. Hej då.